Okej, här har vi en sammanfattning av mitt år på YouTube 2021. Hela året började bara med en massa skitvideos. Men bara en av dem är just idag offentlig. Och det är en video filmad av min skoldator i klassrummet på två personer. Hugo Almqvist och Nora Hedman. Och enda anledningen till att jag har kvar den videon är på grund av att det var Noras, men även hennes bästis Hailis favorit av mina videos. Innan jag började med något speciellt längre fram i tiden på YouTube. Några veckor senare publicerade jag två nya låtar. Båda två var remixer på två låtar som en artist vid namn Geoplex äger, Solar Rain och Skydrive. Det var på den tiden jag la in min första video någonsin som kanaltrailer. Så det är därför ni kanske såg att jag skrev "glöm inte att prenumerera på min kanal" på en av dem. Och båda två blev ganska stora. Nästa dag publicerade jag en video när jag visar hur jag sett ut genom livet. Jag hade tänkt att göra den på grund av att jag hade sett en video av Melissa Frolish. Alltså en av de youtubers jag hade tittat mest på vid den månaden. När hon visade sina skolfoton. Och det fick mig att göra en sådan video också. Men denna videon tycker jag är den absolut fulaste jag publicerat detta året. Jag behöver dock inte säga varför. Men det var i alla fall den första videon som jag någonsin hade lagt in texter på. Och jag gjorde dock ett nytt försök senare i mars. Men jag ska inte säga mer om det här utan vi går vidare. Nästa vecka vill jag svara på några frågor i en pinsam Q&A-video. Men i videon så vill jag också ha en avslappnande låt. Och då fick jag skapa en själv. Men den enda appen jag gör musik på är GarageBand. Och där är det ju inte så lätt att göra en egen låt. Men mitt försök blev ganska bra. Och jag la in låten i videon. Men jag vill även publicera alla låtar som jag hade gjort. Men jag fick dela upp alla frågorna i två stycken delar. Fast det tog 3 veckor innan jag laddade upp andra delen efter den första. Efter 2 dagar så nådde jag 100 subs och bestämde mig för att göra en special. Problemet var att det var en av de första veckorna i distans. Men jag gick till skolan och la in en massa 08 och 09 i vloggen. Jag gjorde även likadant med 05 när de var tillbaka i skolan igen, men den blev inte så bra, så den är inte offentlig längre. Efter endast 3 videos med det dåvarande introt släppte jag låten som jag hade i det, och det var en remix på en av 95-sandalens låtar, 90GQ is Magic. Men även också en låt som en remix på introlåten för den gamla tv-serien Two and a Half Men. Men. Emellan de två publicerade jag min första jämförelsevideo någonsin. Och det var en engelsk video, på grund av att jag härmade en annan youtubers video med kändisars längder, Raygarv Comparisons, samt att jag hade räknat med mig själv i min video. Och anledningen var för att jag ville göra en på grund av Snabbfaktas video, "Vem är världens längsta människa?" Efter 5 dagar så kom jag på att nu måste jag börja redigera varenda video där jag spelar. På grund av att jag inte höjt upp ljudet i de tidigare. Och nu när jag vet att man kan använda texter så får jag börja göra det vid rätta tillfällen också ju. Så jag tänkte varna er tittare till att börja med. Och jag hoppas verkligen på att låten i bakgrunden passar fortfarande. Men i alla fall, nästa dag så började jag att spela under detta året. Och det var då Legacy Undercover som jag spelade. Det jag kan börja med att säga om i februari är att efter ungefär 2 veckor där jag snackade om senast så kom jag på en ny sak. Och det var att göra remixer på 30 låtar tillhörande sagofigurer skapade av den gamla författaren Astrid Lindgren som levde mellan 1907 och 2002. Dessa låtar valde jag på grund av en gammal sångbok med dessa låtar samt ljud för dem. Och det skulle vara med hela min 6:e klass. Så jag började ungefär 2 veckor efter det. Ända fram till slutet av april, då jag var klar med den sista. 2 veckor senare kom jag på hur jag kunde få fler prenumeranter snabbare. Och det var att privatisera alla onödiga videos. Alltså det som folk knappt vill titta på alls. Så jag gjorde det för flera 100 videos. Och så gjorde jag mycket ända fram till augusti.
då jag insåg att jag började förlora prenumeranter. Men det var mycket bättre än att ta kvar dem. Men jag var också tvungen att varna er tittare om vad alla videos hade tagit vägen. Och jag behöll videon som kanaltrailer, men bytte kanaltrailer hela tiden. Nästa dag gick jag ut på en kompisjakt runt Önnered och började vlogga samtidigt. Jag träffar en del vänner och jag känner dock alla nu för tiden. Men den enda jag kände just då var Eskil Sjöblom. Ni har säkert sett honom i några av mina skolvloggar också. Men det var definitivt det bästa som hände i vloggen. Bara för att målet var att hitta någon som jag kände väl. Efter 6 dagar så började jag med ett nytt spel på min kanal, så kallat Lego Movie The Video Game. Men efter ytterligare 2 dagar så började jag med nya mixer på musik. Från ett spel så kallat Geometry Dash. Jag släppte 4 låtar i mars, 2 i april, 1 i juni och oktober och 2 i november. De 4 första blev inte jättestora, men de 3 nästa slog rekordet på min YouTube-kanal. Och så började de växa mer och mer hela tiden. 5 dagar efter första remixen i den serien så började jag med någonting som kändes som en semester. Jag har gjort olika skolvloggar från 7:an, men den här skolvloggen var väldigt episk jämfört med de andra. I den videon räknade jag upp folks procent på hur mycket jag gillade dem, samtidigt som jag la in en av mina första remixer på Geoplex 6 första låtar i Anti-Nightcore. Men förutom det så filmade jag nästan hela dagen. Eller ja, inte riktigt hela dagen. Men jag filmade i alla fall när jag följde med mina vänner i min dåvarande klass 7E till olika lektioner, samtidigt som vi snackade skit med varandra. Målet var att få med Noah Fager, Albin Backman, Hugo Almqvist, Matilda Karlsson och Hailey Jonsson Blomqvist i varje vlogg. Jag gjorde även 3 liknande till efter den, men de 3 kändes inte som semestrar. Men varenda video redigerades på bara några få timmar alltså. Efter 6 dagar fick jag publicera de rättare mixerna på Geoplex 4 första låtar. För jag hade gjort en massa slarvfel i varje låt. Men jag orkade inte ladda upp 4 styckna. Så därför fick jag lägga in alla 4 i samma video. Och jag skapade dock Memoji-ordningen själv i den första. Men de 3 andra orkade jag inte göra det på. Så jag fick använda de 3 tidigare musikvideorna där jag mest hade slarvat. Men det var det värt att göra. Och just nu så har jag använt dem i massor av mina videos under 2021. 4 dagar senare spelade jag nästan klart New Super Mario Bros. U. Men efter ytterligare 3 dagar så gjorde jag det absolut sista misstaget med det fula kamerahållet. Det var när jag reagerade på Melissas skolfotovideo. Men efter det så slutade jag helt med det misstaget. Så nu filmar jag åt det rätta kamerahållet. 3 dagar senare gjorde jag min första video med ett positivt intro med bilderna jag visade upp genom livet vid 10, 11, 12 och 13 års ålder. Men detta introt användes bara 2 gånger. Men bara en av de 2 videorna är just idag offentlig. Den andra blev inte så bra, så den privatiserade jag. Men i alla fall, i den videon snackade jag om Sirened igen, som jag hade gjort tidigare i januari, fast på riktigt. Och med det menar jag inte som på riktigt, för Sirened finns ju inte i verkligheten. Folk har bara hittat på att de har sett Sirened på riktigt. Och i alla fall, det gjorde jag också. Det var alltså när jag var helt vaken. Ingen dröm eller så. Efter ungefär 2,5 veckor så hade jag kommit på så många idéer med YouTube. Så jag kom på mig själv att jag måste göra ett eget schema. Men jag ville inte göra det som en överraskning för er tittare. Så jag bestämde mig för att göra en video om det. Och så kom jag på så här: måndag jämförelser, tisdag musik, onsdag annorlunda videos, torsdag reaktioner, fredag gaming, men även procentuppräkningar kom jag på sedan. Lördag storytimes om YouTubers och söndag storytimes om musikvideos. Men som jag när jag började med serien bytte namn till Dröminspelning av musik. Vanliga vloggar skulle jag ladda upp vilken dag som helst. Men det skedde knappast detta året att jag någonsin gjorde det. Men i alla fall, jag hade en hel dag med 7E-videon som kanaltrailer då. Ända tills den videon nådde 500 visningar.
Sedan la jag in redigeringsschemat som kanaltrailer och har kvar den där än idag. Men det sista jag kan säga om detta är att då hade jag gjort om mitt intro, så jag la in mig och mina vänner i det för att uppskatta dem. Dessa bilder var bara tagna rakt på dem själva, och detta introt hade jag mellan videorna, redigeringsschema och dröminspelning av musik del 5. 10 dagar senare gjorde jag min absolut första storytime om en youtuber som jag tittade mycket på, och det var Stamsite. Jag kom även på att då kunde jag lägga in youtubernas färger som bakgrund, så att det skulle bli mer roligare att titta på storytimes om youtubers. Och det verkade det vara. Efter 5 dagar så publicerade jag en video där jag tar bort alla kommentarer som min lillsyr har skrivit på inlägg eller videos som jag aldrig vill titta på. Och jag hade inte spelat in den just då, men någon vecka tidigare hade jag fått så många likes på sådana kommentarer. Och då tog jag bort de kommentarerna off-cam, men jag ville visa er att jag gjorde det. Men det borde jag säkert inte ha gjort, för dessa kommentarer gjorde mig bara sur. Och så läste jag inte ens upp datumen eller visade på skärmen samtidigt. Och min dåliga humor är säkert för jobbigt för er. Men K-bry, för er som verkligen vill se alla mina videos i rad under detta året, så skrev jag inom parentes i titeln: förlåt för min dåliga humor. Och under varje datum i maj, förutom 31, publicerade jag mina Astrid Lindgren-mixer med texter som ligger huller om buller. Så jag ska lova mig själv att jag aldrig mer gör så på videos. Och det är nog bäst att ni som tittar inte läser de texterna. Men låt oss gå rakt på mer relevant som hände under den månaden. Samma dag som detta började laddade jag upp den andra En hel dag med 7E. Och där begärde jag mig en regel. Och det var så här: du får inte lägga in folk som är födda olika år. Och i den videon var endast 07 med. För jag ville skriva procent på alla. Men det blir jobbigt att göra det på både 05, 06, 07, 08, 09 och 10. Men bara för att vara snäll så tänkte jag säga deras procent också. Men ett problem var att där fanns massvis av elever som jag inte kände. Så därför beslutade jag för att bara räkna upp procent på 07. Så när jag 6 dagar senare publicerade en video med endast 08, 09 och 010 som jag kallade då, så blev det så. Inga procentuppräkningar, men ändå lite liknande En hel dag med 7E, fast utan 07 då. Och det betydde också att jag inte fick visa mitt ansikte. Och det tog flera veckor att göra den videon, men den blev slutligen färdig. 2 dagar senare så började jag med en ny serie som ni säkert tycker är någonting jag ska privatisera. Men aldrig ska jag göra det. Jag gjorde en sådan serie för min dåvarande nostalgi från sommar 2020. Men just då hade jag ingen aning om vad jag gjorde efter flera avsnitt. Serien gjorde så att nostalgin minskade. Och senare när augusti började blev mitt dåvarande TikTok-konto bannat. Så nu är nästan den nostalgin helt krossad. Så jag vet att man ska skapa nya minnen hela tiden. Men nu använder jag den serien för att berätta om vad jag har spelat in genom livet i mina idéer då. Och det är säkert spännande för någon i alla fall. Men en annan sak som jag kan säga är att det där var den första videon som jag hade lagt in ett outro på. Och det var då med tjejerna i min klass. Och Matilda hade jag lagt screenshot på ifrån En hel dag med 7E1. Men bilden på både Hailey och Nora vet jag fan inte var jag fått den ifrån. Men det där var i alla fall den enda videon där jag hade den bilden i slutet. Men vi ska fortsätta. 5 dagar senare kom jag på ett nytt tema på procentuppräkningar i En hel dag med 7E-serien. Så jag tog nyhetstemat istället för neon-temat på varje video med procentuppräkningar. Jag hade dock ingen aning om vad som skulle hända med Geometry Dasher-mixerna. Men efter ungefär 2,5 vecka så laddade jag upp en video med Jumper som remix, som började att växa och bara fortsatte och fortsatte. Jumper har idag nästan 5000 visningar, men den kommer att växa mer och mer hela tiden. Efter 9 dagar börjar jag svara på Snabbfaktas outrofrågor, men vissa har jag ju sagt fel på. Men förutom det så laddade jag nästa dag upp En hel dag med 7E4, och den blev så lång, men i slutet
så räknade jag dock upp fel antalet elever som jag hade plockat upp i varje video. Men det behöver jag inte fortsätta snacka om. Efter 4 dagar så var det skolavslutning. Men samtidigt så ändrade jag mitt intro så att man kunde se alla killar tydligare än innan. Jag hade dock inte ändrat tjejernas bilder, men Dröminspelning av musik del 4 var i alla fall den första videon med exakt det rätta outrot. Bilden på mig själv hade jag tagit själv, och bilderna på Noah, Albin och Hugo var screenshots på en hel av mig videorna. Detta introt hade jag mellan videorna Sommarlov och Dröminspelning av musik del 15. En vecka senare kom jag på 6 stycken 10 minuter långa låtar med min 6:e klass. För det var då jag hade kommit på olika laggäng, och för lag A skulle det vara Move, för lag B skulle vara Run, och för lag C skulle vara Dash. Men det tog 4 månader emellan Move-låtarna. Men jag hann klart med alla innan julafton ändå. Efter lite mindre än 3 veckor så hade jag precis fyllt 14, och jag visade mina presenter som jag hade fått. Men jag fick dock mer än så, fast jag inte orkade visa de andra. Och nästa dag släppte jag en remix på F777's låt Dance of the Violence med mitt laggäng. Och om ni undrar var den där bilden kom ifrån, så är det att jag liksom tagit en svart bakgrund och klistrat in alla memojis. Men det går bara att klistra in en per projekt. Så jag fick lägga in en till att börja med, och sedan lägga screenshot och sedan fortsätta så ända fram tills alla 5 var med på bilden. Därefter gick jag in på Snapchat och skrev med sommartext vid de 4 tomma rutorna Dance of the Violence. Och så skrev jag allas namn med skrivstil under dem: Ingrid, Alma, Isak, Douglas och Oscar. Efter att jag fyllt 14 så gjorde jag bättre röstinspelningar än förut. Det fick mig att tala mer tydligt, vilket ni hör på mig att göra nu, och även inte ha för högt ljud. För mina gamla röstinspelningsvideos har en jobbig kvalitet, men de ska vara kvar som offentliga. Men i alla fall, den första videon som jag gjorde bra ljudinspelning på var i alla fall Dröminspelning av musik del 8. 11 dagar efter den videon släppts så tänkte jag kolla på min julkalender, och den var så cringe att det fick mig att reagera på varenda avsnitt. Och hittills har jag inte ens kommit halvvägs på serien. Men den serien ska jag fortsätta med under 2022, lovar jag. Efter 10 dagar gjorde jag någonting som också skulle förfölja mig säkert. Och det var att jag tog en spårvagn från Hammarkullen utan att säga någonting. Och spårvagnar är ju väldigt populärt för många. Och för er som inte vet hur jag tog mig till Hammarkullen så är det så här. Jag åkte 8:an från Frölunda till att börja med och hoppade sedan av vid Hammarkullen. Och så gick jag upp till Hammarkulletorget och började att vlogga där utan att säga ett ord, som jag sett andra folk göra, som säkert har mindre kanaler än mig. En vecka senare började jag att nå 200 prenumeranter, så jag publicerade en speciallåt vid namn Jag älskar Alma, med en bild tagen på Alma i verkligheten. Och om ni undrar var jag fått den bilden från, så är det på grund av att 2 dagar innan dess så var jag med henne själv, men även Greta och Emilia i min nya klass. I augusti hade jag bytt till 8D istället för att börja i 8E, på grund av att jag ville gå i samma klass som Emilia. Men när jag började där så slutade jag att vlogga på grund av att alla ville inte vara med. Men i alla fall, den 1 september var jag, Emilia, Alma och Greta i en slinga som ligger i en skog i Önnered. Och då la Greta ut det på sin TikTok. Och i den videon så försöker Alma lyfta en av stockarna vid motionsplatsen. Och efter det så hänger jag uppe i stången. Och mellan de 2 tiderna tyckte jag att Alma gjorde exakt samma min som jag gjorde, vilket gjorde så att jag la screenshot när Alma gjorde den minen. Men 2 dagar senare kom jag på att jag kunde göra en remix på en låt som Madabout Lego har använt i en av sina videos. Och jag tog Almas instrument men skrev att det var jag som hade gjort den, vilket faktiskt stämmer. Och så använde jag bilden där, skrev en liten storytime mellan mig och Alma och la ut den på min TikTok. Alma la en like på videon först, men en vecka eller 2 veckor senare
sa Emilia till mig att om jag inte tar bort den så kommer hon rapportera om den videon till TikTok. Så de tar bort den, för Alma vill inte vara med. Men i alla fall, samma dag som jag publicerade den på TikTok så publicerade jag själva låten på YouTube, men utan texter för storytime. Men i september har jag varit mest inaktiv på YouTube, så det är nog inget mer att säga. Alltså, under oktober så skedde inget särskilt, kan jag väl säga. Men det jag gjorde var att jag spelade Lego Movie The Video Game för andra gången på YouTube. Men att jag också la ut Lagröns Move-låt, Dröminspelning av musik del 14 och 15. Men emellan de två släppte jag en Geometry Dash-remix igen, efter 4 månader. Det var allt. Fyra dagar senare kändes som en mardröm. Jag hade vaknat vid 9-tiden, för jag gissar på att jag upplevde sömnparalys vid 7-tiden, då jag skulle gå upp. För jag tyckte jag hörde min farsa skrika JA! Som att han satt och tittade på fotboll på TV, och att Sverige gjorde mål. Och att min lillsyra sedan sa VA? Och 20 sekunder senare tyckte jag min morsa skrika exakt likadant som min farsa. Och vardagsrummet är faktiskt mitt emot mitt sovrum hemma hos mig. Men samma dag var jag även tvungen att ominstallera allt jag höll på med. Jag hade 4 ofärdigställda projekt på iMovie som jag var tvungen att göra om. Och bara en av dem hann inte komma ut detta året. Den ska komma nästa år. Men i alla fall, ni vet. Men efter sista Geometry Dash-remixen så kom den nya uppdateringen ut på Apple. Och jag hade sagt att nästa gång ni ser mig spela Geometry Dash så kommer jag ha standardskinnet. Men den nya uppdateringen gjorde så att jag inte kunde vara inne på Geometry Dash längre. Det kraschade för mig hela tiden, hur jag än försökte ominstallera appen eller att starta om själva iPaden. Så vid det laget bestämde jag mig för att sluta med serien helt och hållet. Så om ni verkligen hade velat se de 11 andra remixerna så hade jag spelat in allt samma tid. Men det var för jobbigt, så jag raderade appen. Men det borde jag inte ha gjort. Jag skäms nästan nu. Och 2 dagar efter skapade jag min första video med mitt nya intro efter ominstallationen av iMovie. Och det var Reagera på min julkalender del 4. Och jag har kvar det introt än idag. Men nästa år kanske jag på outrot ska visa upp den föregående videon. Men vi får väl se. Man vet aldrig vad man ska göra som nyårslöfte. Och när december började så släppte jag min andra YouTube-julkalender som skulle vara för 2021. Det var alltså bättre remixer än vad jag släppt 2020. Men i alla fall, varenda video fick en like. Nummer 10 fick 4 likes. Men även några få som 1 och 21 fick 2. Men det absolut sista jag gjorde detta året var att jag avslutade min serie när jag spelade New Super Mario Bros. U efter ungefär 20 månader. Och det var en riktigt bra avslutning faktiskt, skulle jag säga. Men i alla fall, under hela detta året har jag publicerat exakt 200 videos, fått ungefär 200 nya subs och drygt 40 000 nya visningar. Och tack för allt det här, och tack för er som tittar och prenumererar, och jag hoppas ni får ett bra 2022 på den här kanalen också. Så vi syns då, och hej då!